Ja. Är du beredd nu då? Vi går in i stallet. Let the king go first. Här inne är din julklapp. Felicia! Ja. Hej Felicia! Är du glad? Är det en bra julklapp? Precis. Kommer du ihåg henne? Jag kom ihåg det. Det här var min gamla häst. Och nu är hon din häst igen. Nu är den perfekt för mig att Ja. sitta på. Ja, nu är hon lagom. Hon var ju lite stor förut.